Das war sehr rieblich, Herr Weh. Oh, my God.
Thank you.
Sverre her blir stående. Det är nästan som kommer upp på kröken, att attackerar och får det.
ett jättekast på Anita och så får hon ett kast tillbaka och så blir hon stor. Får en liten kyss tillbaka när hon skjuter. Enkan där på insidan kommer att vika ner emot sig. Enkan får ju fram den på en liten åsor. Han har skjutit fullt ut i framgång. Han kommer att nyttan på det. Bra part. Ingenting!
avslutat. Under Jordvall som nu går och slår mot Oskar Lindström. Gunnarsson är röst ut och här blir det sättet! Vi är nästa i loppet och i loppet är det första på grunden. Vår Jonas Hellas i loppet och så ställer du med om Hellas och pressar.
Gustav och håller under för släppet. Gustav, släppet. Gustav prövar att hoppa in. Rinnan prövar att släppa ut. Och så smäller det av skur. Rinnan är borta. Och släppet Gustav är vinner av V-finalen. Föran Tom Rinnan. Kommer Björn Arsten in och får den av platsen. Nymoen likte ikke å bli forbikjørt, men hvem gjør vel egentlig det? Og er også på siden og legger seg der inn, og Johansen. Så blir det litt trangt om sannheten her, for det bare de som tar inn. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Sen her
Og Petter, hvis du holder på innen der, så bør du kunne komme ut på en annen plass. Og så var det rett og slett for Henrik Jelitsen. Ja, det er vann, det er vann. Kast ut i skøven sammen, Line Myhrvold! Det er Henrik der, og det er Ben Philip Gunnarsen. Sverre Tjene, foran Thomas Henne igjen i dag. Blå, så går det en her runde, og det var favoritten. Og der passerer den en runde igjen for Scherer og Brocken. Der har Ulrik, første Ulrik, vekter bort til å rulle rett for Brocken. Vi liker det visse du der, og greier å stoppe ved hans ura hans, og greier det. Sandviken spelar mot det, men får en liten ledning där och så har vi en riktig rullning där borta. Det blir två varv som led på alla fyra. Ja, vi får ha lite mer maskin och fyra. Ja, Det är rätt på väg! Och Scherer
Rita Solvang, en Kristine Kroken! Og en går ut i jordvallen! Og meg ser i et tett! Og der har Lieve Sjøen vært inne i oss alle til det! Ja, sett der, ja! Hør hun helt! Den var vel rimelig hevig. Thank you.
Thank you.
Thank you.
bättre. Thank you.
ledningen. Men Kino Skandinavland är Nymoen likte ikke å bli forbikjørt. Men hvem gjør vel egentlig det? Og er også på siden og legger seg der inn og Johansen. Så blir det litt trangt om sannheten her. Og det bare de som tar inn. Thank you.
Thank you.
Då går det föringar här. Det var och så blir det snöring och kollisioner. Det var Ulla. Gunnarsson är rast idag.